Ja, det började för en 12-13 år sedan när jag satt i musikkåren och spelade och hade min trombon, och mellan benen så hade jag en liten bandspelare som jag skötte. Och sedan tog jag det bandet när jag kom hem och min hustru lagade söndagsmiddagen, så kopierade jag band och riste sen på eftermiddagen runt. Levererade dagens gudstjänst på en frälsningsarmén. Detta att det skulle bli en möjlighet till närradio i Sverige, och då var vi ju lite preparerade. Vi hade tekniken framme, så att när den första sändningen kom i Sverige 1979, den 24 april, då var frälsningsarmén i Jönköping med första dagen, första sändningen i landet. Och sen började vi med lokal-tv för 3,5-4 år sedan. Och nu har vi väl prövat något år, och nu har vi hållit på i 2 år med kontinuerlig verksamhet. Här på mässan är vi för att visa andra föreningar att kabel-tv är en möjlighet att nå ut med ett budskap, där vi ska gå in i ett betydligt mer avancerat arbete med bättre utrustning för att göra mer fullgoda produktioner, där också våra medarbetare kan känna att de är inbegripna i ett verkligt fint arbete för Guds rike. Ja, från FA-tv i Jönköping sänder vi 2 direktsända program i veckan.